hungrig nu. Snart om man verkligen är i en dietfas nu, för jag brukar inte tycka att nötfärs luktar gott när man steker. Eller inte innan man har fått in kryddorna i alla fall, vilket jag inte har tyckt det är. Ungefär samma sak som med gröten på frukosten. Det är ju så god så det är nästan dagens godaste mål. Ja, det är faktiskt köttfärs, alla kycklingar också är underbart. Så de som inte fattar och tycker att man tröttnar på att käka kyckling 2, 3, 4 gånger om dagen. Bara samma mat hjälper ständigt när man går på diet. Det är för att man är hungrig. Och är man hungrig så är det mesta gott. Så, dags att krydda. Krydda med andra. Vegetta. Lite vitpeppar. Timian och rosmarin har alltid min köttfärs. Okej. Ibland har jag ingefära eller koriander med, men jag skippar det idag. Ja. That's it. Ja, just det. And the garlic. Vi krossar vitlök i burk. Klockrent. Jag hatar att på skala och mosa eller hacka eller pressa vitlök. Lukta av fingrarna längs med sen. Färdigpressad. Som sagt var. Har aldrig vitlök i maten annars faktiskt. Även det är gott om man är ute och äter eller hemma hos mamma och så. Men själv brukar jag aldrig ha vitlök i maten. Förutom under dieten då. Nu känner jag verkligen att det är riktigt gott med vitlök i. Inte göra. Timjan. Det är riktigt gott för köttfärs faktiskt. Det är färsk timjan och rosmarin och allt det är godare. Jag är så duktig på att hålla sånt hemma och få det inte ruttna. Så detta är ju gott och väl faktiskt för mig. Som det är drygt 1,4 kilo köttfärs ska vi köra en hel teflé vitlök. En teflé innebär alltså en halv teflé motsvarar en vitlöksklyfta och en innebär 2. Det blir den här köttfärsen, potatisen, det blir bio, sen där kommer en som blir night charge. Om ni vill se formen lite grann, så där drar vi efter en äppa då. Fast det har ju släpat ut igen. Ja, det är verkligen inte en tillstymmelse till vaskularitet.